Tack, fru talman. Jag tänkte faktiskt fråga om en annan sak än det som Henrik Edin pratade om. Och det är en reservation om surrogatmödraskap och göra det enklare att anlita surrogatmammor i andra länder som Liberalerna också har med i det här betänkandet. Låt mig först säga att jag förstår att längtan efter barn är stark och jag förstår att man vill ha egna barn med biologisk koppling till sig själv. Jag förstår också att andra länders regeringar förbjuder handel med kvinnors kroppar så som man gjort i både Indien och Thailand. Vad jag inte förstår, det är varför svenska politiker med kännedom om hur illa dessa kvinnor ofta mår och hur illa dessa behandlas kan lämna in reservationer och propagera för att göra det enklare att köpa kvinnor utomlands. Som exempel kan sägas att köpa en kvinna i USA kostar ungefär 500 000 svenska kronor. Tidigare när man kunde köpa i Indien så var priset som en surrogatmamma där fick någonstans mellan 3 och 6 000 kronor. Mellan 30 000 och 60 000 kronor. Dock har ju Indien numera förbjudit handel med kvinnokroppar. Numera så vänder sig många svenska par till Ukraina eftersom Ukraina är ungefär halva priset jämfört med USA. Då pratar man om 250-300 000 för att anlita en ukrainsk surrogatmamma. Och jag undrar egentligen med tanke på Liberalernas reservation, vad tycker Liberalerna är ett lagom pris på en kvinnokropp? Tack, Henrik Edin, varsågod. Ja, vad ska man säga? Vad vi reserverar oss för och vad vi driver för politik här är egentligen att det ska gå bra till. Att det ska fungera att ha ett altruistiskt värdmödraskap. Och det här handlar förstås inte om att det ska finnas en utnyttjande situation utan att det ska finnas ett samtycke. En viktig och central del av liberalismen får man säga att det handlar om den enskilda människans frihet att bestämma över sitt eget liv. Och det gäller förstås för alla. Vi gör inte skillnad på om man bor i Sverige eller om man bor i USA exempelvis, som Mikael Eskilsson tar upp. Och det är väl egentligen det enda som jag har att tillägga om det. Tack. Tack. Mikael Eskilsson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det ska fungera. Och Liberalerna gör inte några värderingar av det. Däremot är det ju så att anledningen till att Ukraina har blivit det land som nu är det land som svenska par och andra par i Norden vänder sig till för att få tag i surrogatmödrar, det är ju att Ukrainas ekonomi har rasat. Man utnyttjar helt enkelt det faktum att ukrainska kvinnor är mer utsatta än andra kvinnor. Ukrainska kvinnor är desperata och har svårt att hitta andra sätt att försörja sig på. Och då är ett sätt att försörja sig och snabbt få mycket pengar att hyra ut sin kropp under 9 månaders tid. Hundratals kvinnorättsorganisationer från bland annat Asien, Europa, Nordamerika, Sydamerika krävde ett globalt förbud mot surrogatmödraskap. Och det gjorde de så sent som i september. Då krävde de att FN skulle ta upp ett globalt förbud i generalförsamlingen. Och jag undrar ju då, hur ser Liberalerna kan ni på det här? Hur kan ni tänka er att ställa bakom ett globalt förbud mot surrogatmödraskap? Tack. Tack. Slutreplik. Henrik Edin, varsågod. Vad jag redan har sagt är att det handlar om altruistiska värdmödraskap. Det vill säga att det finns att man inte ska göra marknad av det här. Och jag tror att det är rätt viktigt att poängtera. För nu får ju Eskil Erlingsson det att låta som att Liberalerna är för människohandel i princip. Och något så absurt har jag väl aldrig någonsin hört. Så det handlar absolut inte om det. Utan mycket av den politiken som ligger i våra reservationer det här handlar helt enkelt egentligen om att stärka möjligheten för att göra det här på ett bra sätt så att just människor inte hamnar i kläm och far illa. Tack!
Tack, och då var det replikskiftet avslutat. Ordet framförande går till Elin Lundgren, Socialdemokraterna. Varsågod.